hennes kropp vill leva med. Men jag tar pengar med mig också. Vi kan flyga till Bahamas. Det är ett nytt liv. Petter och jag. Ja. Petter. Fan vad skrivet. Där har vi mustamakara och sötbullemacka. Det är fina bullar. Man får. Tack, varsågod. Folkbasket ett just nu. I'm a cow, can't you see that I live in the country?